kedjan för Mora. Ullström gör det där bra, men jag ser Tedenby. Tedenby och Engstrand räddar! Fint anfall, fint initiativ framförallt där utav Ullström. Och så... Bailey sätter fart. Kanske. Oh! Målramen. Baka till Jakola. Efter en vacker passning. Och HV71 gör 1-0 genom Mattias Tedenby. Ellerby och Skogs inne tillsammans med Debeim och Aronsson. Törnberg. Oh! Martin Törnberg. Det var ett vasst avslut. Minsan. Och HV71 gör 2-0 i spel 5-4. Och initiativet av Bailey. Har med sig Persson. Bailey! Och fint initiativet av Matt Bailey. Från 2-1. Valde att avsluta själv. Zanetti. Släpper den där till Stenlund. Nu är det Figren som hoppar i backposition. Figren måttar och skjuter i mål! Robin Figren gör 3-0 för HV71. Man får inte ordning på pucken. Eitzell. Eitzell! Och då är det 4-0. Viktor Eitzell. Målskytt. Med 45 kvar. På den sidan Wennström. Törnberg. Där är det Wennström! Och en fin passning från Eitzell. Där har flyttat över till det där läget. Eitzell till Wennström. Och retur Figren. Utvisning. Kan HV71 kan skapa något mer här. Mindre än 15 sekunder kvar. Wennström till Törnberg. Wennström! Och då kommer 5-0. Fin passning över centrallinjen. Och med 8 sekunder kvar så har hemmalaget 5-0. Och Fredrik Pettersson Wenzel, andra nollan den här säsongen. Hur summerar du den här matchen? Men en bra insats från vår sida såklart. Vi har pratat mycket om att värdera de små sakerna där ute mer. Och det tycker jag vi gjorde idag. Vi fick ner pucken på dem bra och masserade dem fint hela matchen. Och då orkar de inte med oss.